är Jämtlands Taus. Det är upphovsmannen vid min sida, H.P. Burman. Historiskt ögonblick. Yes! Du är vänlig och snäll och är mjuk som en fäll. Du har ögon som går himmen klar. Den är växt och sorg som är finaste brur och är väl utbrakt exemplar. Där det finns inga finare varen sen är räckte i Jämtlands Taus. Och är rent makalös det var Otto och vinner idag. Ingen tyn känns så tom för att kvitter och sjung värda lätten för tralala. Och är ständigt klavig för tokot där ben så det kan ju inte aktiv och bra. När det finns en klaver här var det sänker riktigt i Jämtlands Taus. Och är rent makalös det var lätt livet under och glad. Hort och vävel och spinn det är snask som en vind. Det går unna i fjös och i sjö. Och svängs det så lätt och gör allting så nätt. En fäng blottes i hennes stö. När det finns i uppigar varen sen är räckt i Jämtlands Taus. Och är rent makalös, de var rask, de var ändå ett hö. Det är liv, det är lust, men så nog var just. Och går alldeles för långt från en väg. Skulle älvor bli tusen nattjäker i hennes, ja det är bergfast nej. Det finns en politligare varen sen är räckt i Jämtlands Taus. Och är rent makalös i uppriktigt opass och grej. Hennes fägring står pall sen ungdomen är allt och har hjärtlod som ständigt består. Bli jag maka mor inte stöv och förlor och vart finar med sölvet i hår. När det finns en trivligare vare en rätt i Jämtlands Taus. Och i två maka lös för att blomster i hundrade år. Och i två maka lös för att blomster i hundrade år.